När Scott föddes så såg vi ju att han var speciell redan från början. Därför att fingrarna satt ihop. Och huvudet såg lite annorlunda ut. Och han hade inga tår. Men under resans gång så har ju detta kunnat... massa operationer så har det ordnat sig. Så att han idag har 5 fingrar på varje hand. Och vad vi har gått igenom då, det är att man har skilt alla fingrarna. Från att de satt ihop allihopa benen. Så har man separerat tummen först så inte hjärnan glömmer av tumgreppet. Och sen så har de separerat lillfingret och pekfingret. Och därefter hade vi en extraktionsställning så vi skruvade isär fingrarna och fick lite extra hud med hjälp av det som man kunde vika om. Så idag har Scott 5 fingrar. Scott har också opererat huvudet och det beror på att de mjukdelarna i huvudet har blivit hårda från början, så att huvudformen blev lite bananformad. Och vad man gör då det är att innan man har fyllt 1 år så skulpterar man om huvudet så att hjärnan får plats och kan utvecklas normalt. Och det har också gjort att när han opererade huvudet så flyttade man fram frampannan lite i samband med detta. Och då kunde han stänga ögonen också, vilket andra. Annars så kunde han inte när han skulle sova, vilket var ett problem. Och sen så har han opererat tårna, men inte på ett sådant sätt att han har fått tår, utan i Sverige så tårna ser man ju inte och det fyller ju ingen funktion mer än att man ska kunna gå, om man säger, och stå på tå och så. Så man har separerat alla benbitar för att han ska kunna gå som vanligt, men rent utseendemässigt så har man inte brytt sig om att ge en individuella tår. Men det behöver man ju inte. Det är dessutom väldigt bra att simma när man har inga tår. När Scott var liten, då var det ju andra barn som tittade på Scott och frågade. Och speciellt när han då inte hade 5 fingrar, utan han hade kanske bara tummen. Då kom det fram barn och frågade när vi lekte och då svarade han och det var aldrig några problem att leka så, för barnen brydde sig inte om det. Men vi såg ett behov av att informera, därför det blev ju en del som kom fram och frågade. Så vi gjorde så att varenda förskola eller skola som Scott har gått i så har vi haft presentationer för både föräldrarna och för alla barnen, vilket har gjort att han har fått väldigt bra bemötande och många kamrater och alla vet från början vem man är. Så det är ingen som tittar på han i skolan, utan de vill snarare vara kompis med han för att de vet vem han är. I början så var man ju väldigt orolig som förälder om vad det här skulle innebära. Och visst innebär det ett visst jobb och man får vara på sjukhus en del. Men jag har nog aldrig kommit så nära familjen och värderat om livet så mycket som efter man har fått en pojk med Apert-syndrom. Så ja, på det hela taget får man ju säga att det är väldigt positivt. Vi har ju 3 barn och när... de 2 som vi kan kalla vanliga, när de lär sig att cykla så ser vi ju det som naturligt att de bara ska kunna det. Men när Scott kunde cykla, då hade vi inte ens förväntningar på att han skulle kunna cykla. Så det var ju helt fantastiskt. Eller när han kan hålla en gaffel, bara en sån sak kan göra en överlycklig. Så man får
andra värderingar i livet. Vilket alla föräldrar som har ett barn med apertron jag har träffat tycker att det är fantastiskt. För de är andra människor när de började sin resa än när de kommer ut i slutet. Det här är Scott. Han har apertsyndrom och är 6 år. Och jag gillar tjejer. High five på det.